Juryn vill se hur ni hanterar fisken. Juryn vill även se nya skapelser av just den fisksorten ni har valt. Ni får en och en halv timme på er. Och tävlingen börjar. Vänta lite. Vi har en liten detalj idag. Vi har faktiskt äran att ha med oss en härlig gästjury idag. Så jag välkomnar Kalle, Vera och Axel. Välkomna in. Åh, herrejävlar, tänker jag. Som vi alla vet så är barn gärna lite extra kritiska mot fiskrätter. Därför har vi valt att ta in det här eminenta gänget. Jag har inga barn och umgås inte särskilt mycket med barn. Jag är inte ens uppväxt med barn, höll jag på att säga. Brukar de sitta på Stora Hov med sina föräldrar och åka skalusplatåer? Eller är det förstörda skolbarn liksom, som bara gillar ketchup? Jag vet ingenting. Många av oss har barn och flera har barn i sin närhet. Så att jag tror alla är ganska vana vid att laga mat till barn. Tävlingen börjar nu. Efter pausen. Det finns 1000 riskmoment i fiskar. Det ser ut som du har misshandlat den här fisken. Barnen, det är skit jag i. Det är gott, så är det. Jag tycker inte att det ser så gott ut.